förändring oavsett vad det kostar. Det är gubbväldet som säger nej, som vill lägga pengarna på annat. Hej! Vill du ställa upp en jättekort intervju bara kring ditt tal? Nej, inget annat. Det är bra, tack. Varför vill du inte kommentera ditt tal bara? Enkel fråga. Det är bra, tack så mycket. Men, en kort kommentar, varför är det viktigt att ställa upp i dagens demonstration? Hej, vill någon av er berätta lite kort varför årets demonstration är så viktig? En kort kommentar? Hej, det finns någon som heter Sture här, säger dina kollegor. Kan du berätta lite kort varför årets första majtåg är så viktigt? Nej, men om vi pratar om det som har hänt nu i Sverige, att vi har en otrolig jävla debatt om NATO. Och det är någonting som vi inte behöver ha överhuvudtaget. För om vi pratar om vad USA-imperialismen har skapat över världen överhuvudtaget. Hela kriget i Ukraina beror på USA-imperialismen. Vi måste ställa oss emot det här. Vi måste kämpa för det goda. Kämpa för vår självständighet. Arbetarklassen i Sverige. Så skulle jag nog säga att det viktiga är. Gillar du Sverigebildens reportage? Stöd mitt arbete genom att köpa Sverigebildens kaffe på Patriotkompaniet. Varje köp bidrar till mitt journalistiska arbete. Länk finns i beskrivningen.